Ja, Anna, då är det ju så här att jag är ju inte så intresserad av att anställa dig. Alls. Men du har jättefint CV och ärligt talat, mitt förstahandsval är jättegravid. Så att jag... Du är inte gravid, va? Va? Är du gravid? Nej. Jag skojar alltså. Man frågar Okej. inte folk om de är gravida. Nej, Nej, jag tänkte precis. det, jag såg Nej. lite överviktig ut. Nej, det... Jag ber om ursäkt. Jag Nej, ska. alltså så här är det. Du kommer ju hamna i någon arbetsgrupp. Så att jag skulle gärna vilja höra dig prata lite grann om hur ser du på dig själv i arbetsgrupper och så vidare. Oj, nej, jag är mycket erfaren gängmedlem. Jag har jobbat i stora arbetslag. 5 och 5, 4, 4, 3, 3. Jobbar exemplariskt i grupp om 2. Och så gör jag kanonsolo. Bäst solo faktiskt. Förebilder? Är det Ja, något du det jobbar skulle med? väl vara Joey Labero i så fall. Ja. Han är otroligt rik, snygg i håret och kan dessutom trolla. Och hör på det här, han har fått ett tåg uppkallat efter sig. Mitt liv gick som på räls, sa han i en intervju nyligen. Nej, jag tycker han är så avslappnad och cool och fantastisk lirare verkligen. Okej. Du gillar inte Joey Labero? Jag gillar inte Joe Oj. Labero. Jag är väldigt osäker på dig, det ska jag säga. Men ditt CV är helt oklanderligt, så att vi kör på det. Du får jobbet. Har jag fått jobbet? Yes. Nej men oj, tack, wow, fantastiskt. Oj, oj, jag som inte alls trodde jag var kvalificerad för det här. Precis, det är inte heller. Men du, jag vill inte bli besviken. Nej, det kommer du Så. inte bli. Nu kommer jag bevisa mig. Ska vi Okej. börja med att jag tar din kaffekopp här? Oj, Ja. hoppsan. Nu var den visst full. Men jag har ju redan tagit på den, så det är väl lika bra att jag tar den, eller? Eller, ja, du är inte gravid. Vad sa du? Jag tänkte att vi har lite samma humor och sådär, att det är en rolig jargong vi har. Ja. Jag fixar disken. Det gör det va?